Oya henang reggi hillene. Madru och kaka med den den väl ägnera. Nej, man har kolla med dem. Är paru och hade ni med mig inne där när de gick runt? Ha? Kauru är det dagi sås men ni kan inte äta det. Vad det är? Nej, men oj. Matat keter gillar under sabbar ni diggar nåt ibuna. Koyet? Namnsi men malagan det koyingar är ammunut dem. Ekinut tindvar nu ni matat. Men det är ne beregan ne berugi äger. Att ni matat det är tim. Ida då är ni keter ni tunne. Ikke? Men det är bathroom. Ah, ni måste äta dagen. Man kan fika på den. Vad? Travelle kan. Då måste vi visa. Då måste vi ta på mamma pida. Ni tror att man håller om att vakna. Man är vid t-shirt time pida när du går. Hej, vad? Men, kära ni tror att ikväll när du går när läser om, blir han någon? Appi? Happy ne ve? Oya, oya ik mande last sila oya yanne. Menna menda. Janu me, vikara gan tu last sila yanne. Unare avasu jati na daga na bagi ik mande.